Tjena folket och välkomna till en sprillans ny video. Vad har vi här nedan? Om ni har tittat mina videos en del så känner ni igen det här gröna, sköna sköningen. Det har varit mig troget en hel del och har kompletterat min setup extremt bra. Men även alla bra ting har ett slut, eller hur? För att nu är det så här att Asus har släppt ett nytt headset. Och jag är så pass säker på att det är så jävla bra som det verkar. Så jag är beredd att hugga sönder mitt gamla. För att jag tror så stenhårt för det nya headsetet. Vi kommer att unboxa det sedan på rummet liksom. Men först, ska vi möda den här jäveln. Och för att den ska kunna stå upp så har vi en grej här i mitten. Jag vet inte hur rädd Emily är om detta. Men, vem bryr sig? Sen så är det metall här uppe. Det kan bli svårt att penetrera detta, men det kan lär ju böja sig. Men på ett eller annat sätt så ska det här headsetet vara i delar när vi går härifrån. Fattar ni? Vi börjar med M9 Fade, all right? Du har ingen slow motion-kamera förresten, det är så att ni är med på det. Utan det som händer här, det är det som händer här. Vi har inga andra vinklar att jobba med idag. Tyvärr. 3, 2, 1. Händer in i. Vi slår på höger den här istället. Och titta vad kör. Det där var det lilla som hände. Det var fan rätt strykdåligt där. Bra Asus. Den där kabeln är fett i vägen i alla fall. Det är jävligt fattat. Fan vad den där. Fucking fel på den alltså. Det var den mest tåliga jävla skit jag har varit med. Nu vill jag ha den här mittendelen också tycker jag. Jag vill få av en sån här. Ja! Nu går vi och unboxar det nya. Ja, jag vill be om ursäkt för att myggan som jag hade här inte fungerade. Ni vet att jag bryr mig väldigt mycket om ljudet och jag tycker det blir... Det är riktigt jobbigt att det blev så att den inte funkar liksom, för att ja, man kan inte göra om det en gång till och laga headsetet direkt, så att det fick bli som det blir. Jag hoppas att ni tyckte om det ändå. Det var rätt kul, men jävlar vad svårt det var. Ni bygger bra headset Asus, men nu får vi se om det här headsetet är så bra som ni har skickat till mig nu. Bra kastat. Paketet gick fucking sönder. Det här heter alltså ROG Strix Fusion 300. Och som ni vet så har jag många andra saker som heter just ROG Strix. Så att det är liksom i den serien. Det här med Mayan-stilaktiga. Den här och bland annat det. Och min datormus är samma serie. Jävligt bra serie. Och då förväntar jag mig att det här håller samma kvalitet. Tom. Skit. Dun, dun, dun. Så att så här ser det basically ut. Det är inte svårare än så här. Man kan antingen koppla in det via micro-USB eller vanligt 3,5 mm. Så, och var är mikrofonen tänker ni? Var är mikrofonen? Jo, den är här. Ding. Rätt snyggt va? Jag lägger självklart en länk i beskrivningen där ni kan köpa det här vackra headsetet. Men nu ska vi sätta på det och förklara lite mer vad fan det är för något. Så att förutom headsetet så följer det även med ett par extra öronkåpor, säger man väl. Och en manual och lite så, som vanligt. Samt en USB-kabel som jag redan har kopplat in i datorn, för det är det jag tänkte använda. Det låter nog bäst, eller låter det nog ingen skillnad egentligen, men jag vill använda det. Och så följer det med den här standardvarianten då, som de flesta kör med. Så kör vi helt enkelt in. Oj! Det lyser! Det blinkar och har sig här. Prova att sätta på det. Hallå? Ser man många ut? Nej. Ser det bra ut då? Och så har micken här då. Är det bara pilla ner så här. Och sen så är det så, när du gör så här så mutar den mikrofonen. Förutom att headsetet är jävligt skönt så har den även en virtuell
7.1-funktion som du inte behöver något program till eller någonting. Utan det enda du behöver är förmågan att kunna trycka på den här knappen. Så aktiveras det. Och det som händer då helt enkelt är ju att du får en bredare ljudbild helt enkelt. Liksom. Det är inget svårare än så. Och det är extra feta liksom, kåpor här så att du får mycket bas och det känns allmänt runt och fylligt. Liksom. Bra grej! Bra grej! Jag rekommenderar faktiskt detta själv. Inte för att jag samarbetar med Asus eller Max Gaming, utan jag tycker det är nice. Liksom. Jag länkar som sagt headsetet i beskrivningen om ni vill köpa det här. Som sagt så rekommenderar jag detta headsetet från botten av mitt hjärta. Så får ni helt enkelt ha det så sjukt bra tills vi ses nästa gång. Puss!